Nej, nej, nej. Vad är det här för någonting? Vet du vad det är för någonting? En kopparsnok. Mm. En kopparsnok. Akta, den kan visa en bit. Ta på den lite. Ta på den här, den bits inte. Den här. Nej, den bits inte, den kopparsnok. Jo, den kan bita. Ta upp den, ta ner den. Ta jättenet i den. Kopparsnok. Bra nu! Så, nu låt den vara nu. Låt den vara nu. Du kan inte släppa den, det är synd. Mamma är inte klok. Ta den helt med den nu. Nej! Ta bara nu, du är inne i njällan. Tjejer, nu vet jag att ni tar den helt. Tänk på att det är ett levande djur. Men alltså, den bits inte. Kan du ta upp den? Vi låter den. Men ta upp den, pappa. Den bits inte, den kopparsnok. Nej, den kopparsnok. Ah, den försvann in. Ja, vad bra. Nej, vad är hon repar allt, va? Ja, det var getingar, kopparslokar. Och spindlar. Spindlar, allting som kryper. Hon tror att kopparslokar bits. Den bits inte. Jo, det gör hon. Okej, Hanna.